Ja, för att få i sig tillräckligt med energi och näring när man är äldre och när man har dålig aptit så är det ju viktigt att det blir flera och mindre måltider. Man orkar inte äta så stora portioner. Det innebär att den här normala måltidsordningen med frukost, lunch, middag, de blir kanske bara hälften så stora som för en person med normal aptit. Istället så blir ju mellanmålen minst lika viktiga. Mellanmålen egentligen kanske man till och med skulle kalla det småmåltider, för att det är så om en äldre kanske behöver äta som har tappat aptit. Det vill säga vi kan inte få i oss alla kalorier, alla viktiga näringsämnen på några få måltider när man inte orkar äta samma stora portioner som förr. Mellanmålen är jätteviktiga. Frukost och de här mindre måltiderna mellan lunch och middag, de måste ge nästan lika mycket som i kalorier och i näring som lunchen och middagen tillsammans.